Det är Jinx. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Jinx och välkomna till ännu ett Maera. Idag ska vi göra lite roliga grejer. men först ska vi börja här. Kolla! Det är lite ont om kaktus, eller ingen som har hittat kaktus än. För... Oj, kolla där! Så ska den vara. Det är ingen som har hittat några kaktusar någonstans. Utan, nu ska vi se. Så. Men nu sprang jag på kaktusar. Och jag hittade även en sån här. Om vi tittar där borta. Vi ska se om vi kan zooma in på den där. Så där. Ser ni där? De är en liten villager. Eller village. Och sen hoppar in på kartan här och liksom kollar hur stor villagen var. Så den var ju rätt stor. Så vi har ju en sån där blacksmith där. Och sen har vi lite odling här. Men sen börjar jag kolla här liksom. Kolla där. Så vi vänder oss om. Och där har vi den. Så jag tänkte att vi börjar med den där lilla busen. Sen ska vi ta lite kaktusar. För jag vet att Whippet och Corgi. Corgi behöver lite kaktusar. Så vi kör lite kaktusar på det. Oh, ingen har varit här också heller. Perfekt. Vi ska ha lite trä. Så vi kan göra lite sådana här. Så. Så kan vi tända upp här med. Så vi talar om att vi har varit här redan. Frågan är, har vi någonting i de här då? Guld. Resten har vi. Diamonds and horse armor. Fasen vad bra. Guld och sådana. Guld och en sadel. Det här har jag. Det är sånt vi redan har. Men. De här måste vi ha med. Så ja. Man går inte härifrån utan TNT. Det är det bästa som finns i hela spelet. Så nu är hela inventoriet uppe. Så då ska vi hoppa upp där. Och så ska vi. Tjup, tjup. Så. Den. Så. Nu ska vi ta pass på att kasta ut lite skit här. Det här behöver vi inte. Den behöver vi inte. Sticksen kan vi hoppa över. De kan vi kasta. De behöver vi inte. Vad står det i chatt? Jag behöver mycket, mycket mer quartz. Ja, quartz är någonting jag också behöver. Framåt här. Men det är inte så jättemycket med det. Lite i alla fall. Sådär, så gör vi istället. Hur fasen ska vi ta oss upp här nu då? Har vi prova med de här då? Se om vi tar oss enan upp. Åh, det saknades två. Tar vi dem där. Så! Då var vi klara med den här. Hur kommer vi ut? Här kommer vi ut. Så, frågan är om vi ska ha ullen. Nej, där borta har vi en well också. Undrar vad som finns där borta. Vi drar bort och kollar för det går ganska fort att slicea över här. Smok. Vi är väl en 4000 block hemifrån ungefär. Och äter vattnet slut. Eller vattnet börjar här menar jag. Öknen tar slut. Oh. Vad är det som laggar så nu då? Nu så, nu blir det bättre. Det var just där det lagade. Var det vattnet kanske? Måste det ha varit. Vi drar bort till den där villagen. Men ska vi se. Så vi passar på att ta lite kaktus här. Det går ju förvisso att odla upp. Men det kan vara kul om man kunde ge dem ett par stycken var. Man tycker inte det. Man ska vara snäll här i livet. Ladda upp där borta nu. Jag tror jag ska sänka ner. Åh, såg ni? Såg ni? En gräsand. Det är ju svedak. Men, vet ni vad? Jag har inte den på. Resource pack. Den. Done. Så, video settings. Render distance. 15. Här blir perfekt och vi får perfekt FPS med nu.
Så. Så kanske vi hinner se en... Eller får se en solnedgång. Ni ser där borta, det börjar bli lite mörkt där bakom hörnet. Nu ska vi se. Jag tror den var här åt. Men nu tar vi inga kaktusar. Nu tar vi inga kaktusar. Jag har tillbringat ett par kvällar här nu med att samla resurser. Jag var iväg i häromdagen åt ett annat håll. Hittade nog en 7 stackar is eller någonting. Så det är rätt skönt när man får upp liksom inventoriet. Så man kan börja bygga. Ah! Bygga sen. Kolla här. Oh. Vackert. Det kommer månaden där med. Så vi... Oh, jag har missat den. Hur många har vi nu? Vi har en och kvarts stack ungefär. Vi går väl här, för jag tror, antar att några kommer sova. Modern house. Är det det jag ska bygga? Det är rätt snyggt. Modern house. Så. 24. Jag vill i alla fall ha en och en halv stack. En och en halv stack. Det här är ett perfekt ställe att samla. Sånt sand med ju. Frågan är hur... Oh! Om vi tar den. Nej, vi får ingen sån då. Kanske ska ha lite sand med oss hem också. Jag tror det. Slipper man springa runt och mina efter det och ju, när man ska göra glas och sånt skit också. Oh, nu kommer den. Här, det går ju alldeles utmärkt. Här är med såna, så de drar vi loss. Mycket sand. Och nu får vi lite besök. Det är en het kille. Jajamän, du var en ganska het kille. Och det är så snygg den här Dynamic Light-modden med, för den lyser nämligen upp allting. Så om jag springer runt med fackla till exempel så lyser jag upp där jag är. Det är så snyggt. Det är så vackert som man blir tårögd. Så. Okej, näsan. Ska vi ha lite sån här med. Det borde räcka ganska länge. Ja, för fan. Hallå creepern. Dör av din lille buse. Så. Bort. Adjö. Vi ska bort till villagen här. Ska vi äta samtidigt med medan vi springer. Så. Kaktus och då ska vi se vad den här villagen har att erbjuda. Så. Nu ska jag upp. Nu är ju alla inomhus antar jag. Ja just det, är de här nya villagerna med ju. Så då. Hearts är lika med 4. Aspen the Miner, Mode, Passive, Trait, Friendly, Interact, Follow Me, Special. Vad är det? Higher. Stay, Trait, Set, Home. Jag tror man kan gifta sig med de här också, de här små gubbarna. Och då kan de göra massor med saker åt den, antar jag. Jag vet inte. Det är... Vi får undersöka den sak. Kolla här. Det är... Hej. Mood, okej. Okay. Treat friendly. Field guard. Frågan är om man kan liksom få tag på såna här. Eller ta med sig dem hem. Och på så sätt ha dem. Så de vakta ens hus eller sånt där. Ni kanske vill komma upp där. Så, varsågod. Här kommer Sombirdsarna med.
Och då har du ramlat ner där med. Aj! Och vi hann ramla ner tillsammans. Så, kommer du upp här nu? Kom. I will help you, my friend. Kan man sätta den? Nej. Där. Så. Grymt. Och där nere fel. Jo. Nej. Ingen treasure. Så, då ska jag... Där. Tappar en, eller? Vad tog den? Dog den där? Stacken. Så gör vi då. Nu ska vi se. Vi ska ha en sån här... den är ju däråt. Den där lilla blacksmithen. För han har alltid en kista in sig. Så jag tänkte att vi skulle kolla till den kistan. Jag tror den ligger. Inte där. Men där ligger den. Guld, obsidian. Paintbrush och en sådan. Ska vi slänga in lite skit här också då. Jag har ju fan inget skit. Nej, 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 nej. Ska vi röra... Hallå där, spindel. Så. Jag tror vi rör oss hemåt så, och så ses vi när jag kommer hem. Hemma vid. Okidok. Jamen, vi börjar närma oss hemlandet här nu. Jag vill säga. Vi är nog runt hörnet här bara, tror jag, vår lilla stad ska vara. Så vi glider fram. Så ska jag nog upp. Åh, det går för fort. Det går för fort för servern. Där ska vi se. Den är på. Nej, vi ska hitåt. Så där måste det bli. Så här bortåt ska vi ha vårt hus. Oj, där laddar den om med. Rakt ner i vattnet. Nu ska vi se. Vi har gått det för långt. Men jag tror att vi kan gå hitåt. Som det kan gå ibland. Så, nu ska vi se. Då ska vi se. Här borta ska vi vara. Vi glider. Vi kan ju faktiskt kolla kartan. Men jag tror den ska ligga på runt 300 gånger 300. Så vi tar lite mat så här. Växer den upp precis framför ögonen på mig? Visst fasen gjorde den det. Tjup, tjup, tjup. Här, 300. Ja, här har vi varit innan. Här känner jag igen mig. Jag känner igen mig. Titta, här har vi ett par hus med. Bekendorfen och Svedax. Så. Sådär. Hemma. Det gick fort. Då ska vi se. Då ska vi sortera lite. Sortera. Vi ska ha lite trä in där. Vi ska även ha lite sånt trä där. Sand kan vi nog lägga i denna. Ni ser här. Lite is. Zup. Is. Sand behöver man alltid. Obsidian kan vi smacka in där. Och zup. Kol. Vad har vi kolen då? Ligger de med de här kanske? Så kanske. Smock. En diamant. Nej, de ska inte ligga där. De ska vi ha i vår ädelkista. Det är ju denna. Så det är inte mycket att hurra för. Men vi ska ha de här kaktusarna. De ska vi lägga där. Sen ska vi splitta dem. Där. Ja, sen gör vi så här. Dutt, två sådana. Och sen ska vi göra två kistor med. Så då behöver vi 16. Så det är 1, 2, 3, 4. Blir det ju. Jag kan räkna. Där. Så. Ska vi sätta åren här kanske. De här ska vi lägga in mig. De har vi inte innan. Vi har dem och såna. Och här har vi
djungelsapplingar. Jag tänkte att vi skulle försöka samla in alla sådana här som vi har. Så lägger dem lite så här. Så ifall vi behöver något träd någon gång så är det bara att fixa det. För jag tror att vi har oak, vi har spruce, vi har birch och vi har dark oak. Sen har vi acacia och jungle nu. Är det någon som saknas där? Jag tror inte det. Jag tror icke det. Mm-hmm. Sen har vi sådana ska in där. Lite dynamit kan vi smacka in i den här. Äpple har vi där uppe med. Harsormon. Lägger här med. Den här såg jag också igår. Jag vet inte vad det är, vad den gör. Men den blir någon hinna framför så kan man titta mot ett hus till exempel. Så här är precis som man börjar scanna av på något sätt. Ni ser. Där är guldarmor. Jag vet inte vad den gör. Det är en Sonic Glasses. Vet ni vad det är för något? Skriv gärna det i kommentarerna. För det, den verkar ju jädrans cool alltså. Här har vi en slask. Så vi kan smacka in den där också. Så och så. Bowen har vi där. Då ska vi dra och så ska vi se här. Chris Whippet. Du, det är en liten sån där med. DRL. Så. Här bor Chris. Jag ska kanske göra så. För... jo. Har vi något trä här då? Det kan han... Nu får de bistå med. Lite så. Kolla där vem som kom in. Björn. Det är faktiskt sant att Björn är med på servern nu. Nu ska vi se. Vi ska sätta en sån där. Får vi se om man ser den lilla hedningen. Lille Whippet. Så. Så. Och sen en liten kista. Där. Och så lägger vi in dem så. Tjup. Så får jag hämta 3 stycken till. Mm-hmm. Och sen har vi dem. Mm. Och givetvis. Tänkte inte på det. Så. Och så får vi sätta den där. Nej. Vad är det jag sysslar med? Så. Varsågod, herr kung Whippet Jinx. Så, där kan jag få. Nu ska vi se, var bor Korg då? Var bor som Korg? Ingen, han bor väl här borta? Vi ska se. Vad står det här för något? Men det är ju här. Här bor jag. Ja, som Kagi. Då ska vi se. Ska vi sätta dem här då? Så. Så gör vi så. Och så gör vi så. Och så får du också en kista. Så. Here you go. Some cacti Jinx. Så. Så får de odla upp det alldeles själva. Ska vi se. Det var Derel. Men vem var det som hoppade in här? Björn hoppade in ju. God kväll. Hej. Björn, tacka. Take inventory. Ja, ska vi stiga bort och ge han en liten present han med. Då ska vi se. Vad ska vi ge Björn då? Björn menar jag. Han kan få 2 såna. Han kan få en cooked batwing.
Och så kan han få... Vad ska han mer få? Han kan få lite kött. Jag tror han håller till här borta. Eller ska hålla till här borta. Så. Men ni som gillar filmen idag. Ta mig gärna upp den. Kommentera gärna. Kommentera den där Sonic-ögonen på något sätt. Jag vet inte vad den gör. Sådär. Oh. Boja, boja. Au! Som sagt, kommentera, prenumerera och gilla. Vad är björn nu då? Mm. Jag tyckte det rörde sig här borta. Mm. Vad är han? Skitsamma. Ni får träffa Björn i ett annat avsnitt längre fram. Annars har ni han i Sky Factory och nyaste nyaste. Ha det bra. Hej då!